två döttrar fördes utomlands mot hennes vilja. Pappan från Växjö är nu misstänkt för brott. Och hemma i Skåne vet inte Sara om barnen kommer hem igen. Ibland så tror man liksom bara att det här är en dröm som man kommer vakna av liksom. Sara, som egentligen heter något annat och vars röst är utbytt, berättar om sina döttrar som fördes bort till Irak under en utlandssemester i somras. Jag fick så här mental breakdown. Jag började gråta jättemycket. Alltså det var typ 2 dagar kvar tills vi skulle åka tillbaka till Sverige. Och det kom som en chock liksom. Jag fattar inte vad som hände liksom. Även om pappan har varit närvarande i barnens liv så har Sara ensam vårdnad. Pappan är nu internationellt efterlyst och häktad i sin utevaro, misstänkt för grov egenmäktighet med barn. Annie Runander är åklagare i fallet. Det är tragiskt och förstår att det är en väldigt jobbig situation för både mamman och barnen. Sara har kontakt med sina döttrar och säger att hon vet var de är. Men trots det har pappan och barnen hittills inte kunnat tas hem. Ja, det är helt enkelt för att det inte finns något utlämningsavtal mellan Sverige och Irak. Och Saras fall är inte unikt. Förra året hanterade utrikesdepartementet 63 fall där barn otillåtet hade förts utomlands av en förälder. Och om landet som i Saras fall inte skrivit under internationella utlämningsavtal kan det bli svårt att få hem dem. Men Sara tänker inte ge upp. Jag kommer aldrig tappa hoppet liksom. Och jag vet att de kommer ju tillbaka någon gång.